Hej och välkommen tillbaka. Jag ska gå igenom volym och ja, här är det några geometriska figurer som vi ska gå igenom. Till exempel rätt block, cylinder och prisma. Varför säger de rak cirkulär? Det är ny för er kanske, är rak. Och det betyder att när pratar vi om rak cirkulär eller rak prisma eller rätt block, pratar vi om att basen och den där uppe är lika stora. Så orgen på den här är lika stor som den där. Och orgen på den här är lika stor som den där. I eran, jag ska sätta bort igen. I eran formelblad, så jag hänvisar hela tiden till formelblad, så har vi dessa. Det är den som ni kommer att se som formel till volym för dessa rätt block, cylinder och prisma då. Den här rak prisma som vi ser, jag brukar säga Toblerone här. Som om ni har ätit Toblerone, så ni vet vad vi pratar om. Vad som är skillnaden mellan dessa är, det beror på vad är det för bas. Därför det är stort bredare basytan då. I den här är det A gånger B. Alltså basytan där, A multiplicerar med B. Det är därför att det A multiplicerar med B, multiplicerar med H där. Här är det basytan där är radien uppe till 2, multiplicerar med pi. Så det är därför att ni har haft där. Men på i formelbladet skriver man inte det. Så ni måste kunna förstå den. Här är det B där är basen gånger höjden då. Dividerar med 2. Basytan kan ha olika former där också. Men den här, just nu är det triangel. Det kan vara en kvadrat, så kommer vi till rätt block. Det kan vara fem hörning. Så det är en annan som, det kan vara parallelltrapets. Så det kan vara också olika. En annan grupp av geometriska figurer som rymdfigurer som vi pratar om är kon och pyramid. De har exakt samma också som ni ser där. Men den som skiljer sig är basytan. Här är det radien upphöjt till 2, multiplicerat med pi. Och den här är, om det är en kvadrat så, eller rektangel, så har vi A multiplicerat med pi. Och det är därför att, och klot, och som en boll då, så måste ni använda den här. Det är lite utanför. Okej? Men den som är där, vi har fyra stycken istället. Så om man dividerar den så ser du att du har fyra stycken som är kon på något sätt. Ser ni kanske det? Så. Det fyra koner finns i en klot då, egentligen. Ska vi titta på några exempel här. Apelsin, så där. En klotformad apelsin har radien 3,5. Så har vi radien 3,5 här. Så radien är 3,5. Vi räknar apelsins volym, så vet vi att volym är lika med 4 multiplicerat med pi multiplicerat med radien upphöjt till 3 dividerat med 3. Så 4 pi multiplicerat med 3,5 upphöjt till 3 dividerat med 3. Så har vi, ska titta på min räknare där, så har vi 4 pi. Om ni kan inte hitta pi, så kan ni använda 3,14.
Men 4P om ni har Casio FX97 eller 749750 eller 7400. PR Shift Expon, EXP heter den. Så kommer ni få Pi. Multiplicera med 3,5 upphöjt till 3. Och sen dividerar vi med 3. Så fick jag 179,6. Om det här är centimeter i röra, det ska vara kubikcentimeter. Okej? Okay. Eller ungefär 180. Ett annat exempel är det här, en rätt block. Så här. Bestäm volymen. Och volymen hela tiden är antingen ni skriver på det här sättet eller A multiplicerar med B multiplicerar med H. Och i grundskola kanske ni har lärt er att basen gånger längden gånger höjden då. Eller basen gånger bredden gånger höjden. Det spelar ingen roll vad ni har lärt er. Det är exakt samma. Om jag kallar den här A, kallar den till B. Så volym är lika med 15, multiplicerar med 12, multiplicerar med 8,5. Då har vi 15, multiplicerar med 12, multiplicerar med 8,5. Då har vi 1530 kubikcentimeter. Ja, den tredje som finns i er bok handlar om den här. Hur mycket rymmer det cylinderformade glaset? Konformade glaset. Så hur mycket rymmer är den? Då har vi cylinder. V är lika med B. Och det blir med H. Så har vi 8 där. Det betyder hälften. Här. Radien är 4,0 centimeter. Eller det här, den här B är basytan, så har vi radien upphöjt till 2, multiplicerar med P, multiplicerar med H. Så radien är 4,0 upphöjt till 2, multiplicerar med P, multiplicerar med höjden är 6,0. Så har vi 16,0, multiplicerar med P, multiplicerar med 6,0. Så har vi 16, multiplicerar med 6. Och det är 96,0 pi. Det exakta kubikcentimeter. Eller ungefär 96 pi. Ungefär 301,6 eller 302 kubikcentimeter. Ja. Eller om ni vill, ska vara 301,6 eller 3 milliliter om man vill använda den. Och i er bok så har de skrivit i decimeter, därför den här är exakt samma som 301,6 milliliter. Så det här är ungefär 3,016 deciliter. Eller ungefär 3 deciliter. Okej, ska vi titta på den här konen då. Så har vi V är lika med, fortfarande vi multiplicerar med H. Men basen är, den här basytan menar det. Och den här i stort B är, dividerar med 3, förlåt. Jag glömde den dividerar med 3. Därför det är kon. Så har vi basytan är samma sak som en cirkel. Så har vi fortfarande 4,0. Så har vi 4,0. Multiplicera i kvadrat. P. Multiplicera med 6,0. Dividera med 3. Om ni kommer ihåg så den här hela den här. Så fick vi 96,0 pi. Det är där med 3 kubikcentimeter. Så om jag har 96 dividerat med 3, så det här är 32 pi
kubikcentimeter, det exakta, eller ungefär 32 pi, så har vi 100,5. 5 kubikcentimeter eller 100,5 milliliter eller 1 deciliter. Så ungefär allihopa där. Så ser ni att en kon som är exakt samma basyta, exakt samma höjd med en cylinder, är en tredjedel. Volymen är bara en tredjedel. Därför att vi har dividerat med tre där. Så. Och som sagt, jag ska räkna alla uppgifter i boken. Ha det bra.